One in the middle, a aisle in the middle. Okay. Right here. Right here. You still hold it here? Okay, and these people are coming. Do you want me to wait for them, John? Well, this one, they're right here. I'll cut it and get out of the way. Okay. And move. Officially open. Here we are. All right. The name of the trail is Center Star here, but I should really tell you that we should be calling it the Swedish Trail, because without the Swedish team and Lars-Göran Pettersson, the coach of the men's team, we wouldn't have this trail. And it's very interesting. When Lars-Göran came here last year and he said that the Swedish team was looking for a place to train, I said, I would like to have you train here. And he said, well, we would like to train here, but the trail system is very small. And I said, well, we're planning new trails. He says, well, if you have the new trails, then we're coming. And I said, well, we're going to have the new trails. So after he left, I went to the local ski club here and to the provincial government, and I said, listen, this is very important. If the Swedish people are going to come here if we build these trails. So they said, good, well, we'll build the trails and you'll come. So they said they'd come if we build the trails, and I said they'd come if they build the trails. So here's the trail now, and $150,000 later, we have a new trail system, and thanks very much to Sweden. Det var i april i fjol som Lars-Göran Pettersson reste runt i de kanadensiska Klippiga bergen för att titta på skidorter. Efter cirka 200 mils bilkörning och närmare studium av 8 tänkbara platser fastnade han för Silver Star Mountain, en timmes flygresa väster om Calgary. Silver Star, en slags vilda västernstad på 1600 meters höjd. Och löftena om snösäkerhet, utbyggt spårsystem och inte allt för extrema temperaturer visade sig hålla. Silver Star blev en bra sista uppladdningsplats inför OS. Den sista januari kom en första omgång med 2 åkare, Janne Ottosson och Gunde Svan. Welcome to Canada. Thank you. Gunde med en låda portionsförpackad mat med från Sverige. You want to have that frozen? Yes. All in 3 packages? All this one? All frozen, okay. Yeah. Do you have a big frozen from freeze no more? Yes, please, it doesn't. Yeah. Yeah, for better. No, it's very heavy. You must have gold in there. Hur man ska förbereda sig för tävling på hög höjd är högst individuellt. En tumregel säger dock att en dags akklimatisering per 100 meter över 1000 är en lämplig dos. Att Svan och Ottosson kom före de övriga beror på att de brukar ha problem med hög höjd. Och varför det är så är ingen som riktigt vet. Det är väl ärftligt och det är väl som man är van och lite olika sådana faktorer som spelar in. Och jag behöver ungefär 8, kanske 10 dagar innan jag skulle kunna vara akklimatiserad helt och hållet. Och vissa kanske klarar det på 3 till 5 dagar. Så då, om man tävlar just de dagarna då man inte är van där, då blir det enorma utslag på det. Det blir jobbigt. Men du behöver längre tid, du kommer upp i samma nivå. Ja, det hoppas jag. Ja, som det var på försäsongen här nu i Davos, så då hade jag varit, då hade vi varit ute i 10 dagar på hög höjd och då släppte det och då kändes det bra igen. Så jag kommer upp i samma nivå, det gör jag ju, men det tar längre tid. Det är som är kruxet. Men det gäller att man vet av det bara och har tid att preparera sig för det. Så man åker upp och är uppe i god tid på hög höjd. Är du så väl förberedd som du kan bli nu inför OS? Ja, jag tror det. Det är ingenting som... Nej, ska jag göra om det? Fattas kan man säga, eller som du vill göra om? Jag tror inte det. Jag ligger varken för tidigt ute eller för sent ute.
formen är bra och förberedelserna har stämt till 100 hela sommaren och hösten. Så det är bara sjukdom eller vad som helst som kan spolera det riktigt. Sen bara hoppas på att dagsformen är den rätta, de rätta dagarna. På kvällen den 3 februari fick Lars-Göran Pettersson möta huvuddelen av truppen. Det är bra. Här kommer de trötta flickorna. Hej. Torgny Mogren som behöver tid för att komma igen efter en förkylning. Och Wassberg som behöver träning. Men som inte hade några planer på att likt Ottosson och Svan ligga längre på hög höjd. Jag tror det. Vad bra. Får se nu då. Nej, det är ingen höjd som är något problem med. Inte för dem heller. Men att det är klart, det är väl, det kan ju vara lugnt och bra för träning och komma iväg till, lite tidigare. Men samtidigt är det negativt då för att det blir borta så länge och så hinner bli less. Men det, därför, höjden är inga problem alltså? Nej, det är inga problem. Ett vallningsrum är för skidåkare vad omklädnadsrummet är för lagidrottarna. Det är där man slänger käft. Är det den nya skidvallningsdressen där? Ja, den nya allt i allodressen. Resdress, vallningsdress. Jag tror jag ska träna igen idag också. Jag har inte fått några kläder. Har de kommit bort? Ja, jag tror de har kommit nu. Men... Jag tror olympiska kommittén säger de att du vallar skidor i det. Jag vet inte. Jag hoppas att de inte ser mig. Jag hoppas att de åkt hit allihop så de inte hinner se det här. Vallar svara. Jag ruggade upp utan för lite bättre grepp på handtaget. Här ska du göra. De flesta ägnar stor omsorg åt sina skidor. Även om det bara gäller träning. Så icke Thomas Wassberg. På ett par minuter har han vallat färdigt. Och så bär det iväg. Du är inte speciellt noggrann av det, tycker jag, men jag har märkt. När de andra står och vallar här nere, då håller de på länge och väl. Du slänger på lite valla och så sätter du ner skidorna på parkeringen där det kan vara en grusbit och de andra är så noga med och sådär. Borde du inte vara mer noggrann? Ja, det skulle man kanske vara, men det är jobbigt att vara det, ja. Det passar inte. Nej, jag tycker det är för jobbigt helt enkelt. Håller på att vara noga jämt, det är mycket roligare man får komma iväg någonstans och få göra något annat. I ett avseende är Thomas Wassberg mycket noga. När det gäller tider och hur de meddelas efter spåret. Han vill veta två saker. Vem som leder och hur långt efter han själv är. Inget annat. Vid en tävling nyligen fick han uppgift att han hade si och så många sekunder till 10:e plats. Då blev Wassberg irriterad och röt till om att han inte ville ha några småtider inte. Ledaren och avståndet till honom ska det vara. Punkt. Nej, men är du van att vara i toppen, då har du ingen anledning att få reda på om det är 10 eller 11. Det är helt ointressant. För är du där, då åker du dåligt, då är det skitsamma om det är 10 eller 15. Det är intressant att veta om man är i toppen. Är det intressant att veta om du har chans på 3:e plats och sådär? Jo, det kan det vara, men det får du om du får tidigt till ledande. En regel för att slinka fram att det är någon mer där. Ja. Det är väldigt roligt om det är så att du åker dåligt eller har en dålig dag, men att för att få fram något positivt så kan det vara roligt att få reda på tiden till ledande. Att du förlorar kanske. Helt plötsligt så börjar du stagnera, att du åker lika igen. Då vet du att du har åkt lika fort som ledaren, som han som vinner ett tag. Då vet du att du fortfarande är med fast att det fattas lite grann. Men får du tider på de som ligger 10-11, det säger ingenting.
När skridskotekniken bröt igenom fanns det de som menade att det därmed var slut på vallningsförerna eftersom glid var det enda som behövdes. Verkligheten är det nästan tvärtom. Det diskuteras skidor och valler som aldrig förr. Och ständigt dyker nya produkter upp som måste testas. Och ryktena i branschen är många. Assisterande herrtränaren Jan Halvarsson är landslagets vallningsexpert. Här testar han glidvaller för kyla med hjälp av Gundes serviceman Ferdinand Grill. Första omgången kör de med samma paraffin på samtliga skidor. Men skillnaden är ändå stor mellan olika par. Det är nästan en kilometer i timmen i hastighet. Och det finns ju olika spann. Det är spann som gör det. Det finns skidor med olika spann och det är nästan omöjligt att mäta ut den spann. Det är någonting man kan inte mäta med någon apparat. Därför går vi ut med samma paraffin, testar först hur den skillnad är mellan skidorna. Sen går vi in, vallar om fyra par skidor och går ut igen. Och sen vet man, räknar man ut differens och då vet man vilken paraffin som går bäst. Så vi håller på nu med att testa ut paraffin. Speciellt för den här kallt före minus 15-20 grader. Det testades vanligt paraffin och pulvervalla. Och resultatet den här gången var att de nya vallerna inte var bättre än de gamla. Och de testade vallerna var ungefär likvärdiga. Däremot var det stor skillnad mellan olika skidor. Den smälter lätt. Bra skidor är inte den enda men kanske den viktigaste förklaringen till att SM-kungen Janne Ottosson har åkt så bra den här säsongen. Klart, jag har ju varit frisk och ja, så ändrar kanske lite i träningen. Lite varierande mera. Och sen har jag fått bättre skidmaterial också. Bättre skidmaterial, kan man förklara det för oss som inte begriper det på sig? Ja, det är så mycket i belag och allting så. Det är liksom andra belag då. Som glir bättre helt enkelt. Men du har alltså åkt, tidigare säsonger har du alltså åkt på sämre skidor än de andra kan man säga. Ja, jag har inte haft den turen att hitta det rätta paren. Men nu, det här året har jag lyckats bra. Vad finns under Madison Square Garden i New York? Under? Ja, under. Ja, varför då? Diverse, så tänk inte på sport. Nej. Ja, men kan, ja, det behöver inte vara sport än. Nej, tydligen inte. Diverse. Under? Madison Square Garden har man ja, det är en tunnelbanestation. Nej, men en järnvägsstation. De svenska skidåkande damerna har alltid stått i skuggan av herrarna. Men på senare tid har tjejerna vunnit terräng. Och det är finare nu att vara svensk skidtjej än det var för några år sedan. Mm. Ja, det är lättare att vara skidtjej. Det känns roligare. Man behöver inte slåss lika mycket för sin identitet så att säga. Det är mer självklart att det är något bra att vara skidtjej så att säga. Och det är roligare då att hålla på helt enkelt. Det känns mycket roligare nu än för några år sedan faktiskt att hålla på. Det märks också på uttaget i deltagantal kanske på tävlingar hemma så är det ju ökat ganska markant. Och alla är... Det är bra att till exempel vara sjua. Man kan vara jättenöjd då och jävligt stolt över det. Och det är ju jätteroligt då. En av förklaringarna till skidtjejernas ökade stolthet är förstås Marie-Helene Westins framgångar i spåren. Här är hon ute på träningsrunda med rumskompisen Anna-Lena Fritsson. Fritsson som kommer tillbaka efter ett par motiga säsonger och är något av säsongens roligaste överraskning. Anna-Lena och Marie-Helene menar båda att det är ett ovanligt bra svenskt damlag som tar sig an OS. Det råder optimism i laget. Och Anna-Lena menar att det delvis är Billans förtjänst. Det är det nog. Mycket i alla fall tror jag. Hur då? Ja, hon är positiv och utåtriktad, ödmjuk och fin. Så att det tror jag har stor betydelse. Så hon visar att det går att slå de här ryskerna och norskerna och finskerna. Ja, visst, det gör ju mycket. Mm. Är du så väl förberedd som du vill inför OS? Ja, det tror jag. Jag har gjort det jag kunnat. När den här säsongen började, vad hade du för målsättning då, kommer du ihåg det? Ja, jag vet
om inte jag hade nog ingen speciell målsättning. Det jag ville, det var ju att försöka komma tillbaka som jag var då 85 när det gick som bäst. Ja, det har du gjort med besked. Ja, det har ju visat att det går att komma tillbaka och det är ju jätteskönt. Hur ser du på det här med OS? Ska det bli kul? Det ska bli jättekul. Jag har ju som sagt inte varit med på någon större mästerskap. Det var ju junior-VM 85. Men sen har jag ju varken varit med på något VM eller något OS. Så att det här ska ju bli roligt nu att se. Grabbarna här, de snackar så mycket om skidorna. De har rätt eller fel skidor och sånt där. Hur är det med dig? Har du rätt utrustning? Ja, det tror jag väl. Testar du mycket? Hoppas jag. Vi har ju inte testat någonting än och det blir ju lite si och så med det tycker jag. Man skulle ju testa lite mer än vad man gör. Just det här med att testa ut vilka skidor som är bra i det och det före. Och, så här. Och paraffin också. Vad säger du om det svenska laget i år? Är det ovanligt bra? Ja, det tycker jag. Det har blivit en större bredd tycker jag på hälsan skidåkningen då. Och du har fått en ganska tuff konkurrent i din rumskamrat här. Vad säger du om det? Ja, tror jag på. Jag vill inte alls sätta någon press på henne eller någonting. Utan jag tycker bara att hon det är en bra tjej. Hon kommer nog gå långt, tror jag. Silverstar erbjöd inte mycket utöver skidåkning. Men motorintresserade Gunde Svan ordnade i alla fall fram ett par skotrar en eftermiddag. Men den där lådan vill han inte ha med. Och kolla vilken bult han har här då. Det ser ut som att jordfäst en oljeplattform med bulten. Ja, han drog in M14 i en trälåda. Ja, det kan han ramla av. Den går nog igenom plywooden för det. Now don't go too fast, boys. No. And don't go too slow. And don't pick up any girls. En som i mycket hög grad bidrar till trivseln i skidtruppen är herretränaren Lars-Göran Pettersson. En mångsidig herre. Det kallas för tränare, men tränare är nästan det minsta du är. Ja, det är faktiskt det minsta. Det är mest man får fixa och ordna. Och kanske lite, man ägnar sig åt träning också, men det blir mycket att ordna och fixa. På, som du säger, resor och mat och allt vad det nu är. Vad ser du som din främsta uppgift? Ja, det är ju service så att det fungerar runt omkring tränandet. Så att träningen blir bra, va? För att vi har ju utbildat dem som tränare, eller sina egna tränare. Och då gäller det ju att det fungerar runt omkring för seniorerna här. Det är väldigt viktigt. Kundan ska varmare så det gäller att ha. Vadå, har de olika specialitet? Det var lite varmare så här när vi, han kör lite längre ibland och då ska det vara riktigt varmt. Du måste hålla koll på det, vilken temperatur de ska ha. Ja, någorlunda. Om Thomas Wassberg ibland framstår som slarvig så är Gunde Svan hans raka motsats. Gunde är närmast perfektionist. Har han föresatt sig något så genomför han det också. Och maten är bara en av de detaljer han vill ha kontroll över. Porridge for breakfast? Yeah, it's okay. Okay. So that's lunch and dinner. Yeah, fine. And fresh salad too. Fresh salad, okay. Yeah. Fine. Thanks. Thank you. Have a good evening. Yeah. Bye. Du är noggrann med det mesta. Du är noggrann med träningen. Du tar med dig egen mat till Kanada. Du är noggrann med skidorna och allt möjligt sånt där. Är det ditt naturliga sätt att vara eller får du disciplinera det till allt det här? Nej, det behöver jag inte göra, men det har ju blivit
mer utbrett kan vi säga, eller sen man då man handlar med små marginaler hela tiden, så då tänker man ju på det mer än jag gjorde från början naturligtvis. Men det som jag vill göra och går in för att försöka göra, det vill jag göra perfekt. Så perfekt det går i alla fall. Därför vill jag lämna så många saker åt slumpen, utan det ska vara mig det beror på i slutändan. Och inte skidorna, inte maten. Eller det är jag som ska avgöra om det går bra eller dåligt sen. Mm. Är det inga risker med det där? Jag menar, om det nu är så att det är någonting som går åt skogen. Din matkartong försvinner på flyget eller något annat inträffar. Är du lätt att störa då? Nej, men jag vet inte. Allmänheten och i stort sett så kraven har ökat på mig mer och mer. Och det är klart, jag ställer höga krav på dem som är runt omkring mig också då. Det är omedvetet. Och det värsta jag vet, det är ju sånt som inte funkar. Är det sagt att flyget ska gå en viss tid, så då vill jag verkligen att det ska gå den tiden också. Och då tycker jag det är rätt att om jag kommer för sent dit så ska flyget gå ändå. Bara det står där då jag kommer nästa gång så är det okej, tycker jag. Mm. Som ett exempel bara. Mm. Men återverkar det här, kan det sån här irritationsmoment, kan det återverka på träning och uppladdning för en tävling och sådär? Nej, det är mental träning kan man säga. Som i Tjeckoslovakien till exempel, dagen innan tävlingen där vi var där, så då, dagen innan tävlingen, så då var det på andra sidan väggen och det var ju lyhört och fruktansvärt där, så var det världens hård igång där. Vi hörde ju precis vad de skrattade och skrek. Men då tänkte jag så att det är bra träning inför OS att försöka somna ändå fast det är sånt liv bakom. Somnar du? Ja. En frisk, vältränad och harmonisk Gunde Svan får finna sig i ett visst favoritskap inför OS. Men det finns gott om konkurrenter inom det svenska laget. Wassberg till exempel har ju förmågan att vara bäst när det gäller. Men han har inte tränat tillräckligt i år, menar han. Nej, inte egentligen. Inte riktigt heller. Inte för att hålla på med det här som man har kastat sig in på nu. Eller. Jag tycker inte jag får göra rätt för mig riktigt tack vare att man har fuskat med träningen. Ja. Hur ser du på OS då? Är det något som du vill få överstökat bara för? Ja, när det på. Nej, vi får se nu då. Det kanske blir lite lugnt nu några dagar och träna lite grann. För det blir ju inte sämre, inte det. Det blir ju hellre bättre. Om Torgny Mogren hinner i fatt formmässigt är han förstås en annan stark medaljkandidat. Och det finns flera. Men tränare Pettersson föredrar att ligga lågt. Det är så speciellt när det gäller OS och VM och så här. Man måste vara i form just för det tillfället. Det är så mycket som kan hända och med dagsform och allt möjligt. Så att man kan aldrig lova något i toppidrott. Men visst är det ett fantastiskt lag du har? Ja, det har ju visat det sista åren i varje fall att det har gått bra. Och vi får hålla tummarna att det gör så i år också. Om du tar ut 4 man till en sträcka så kan det vara så att 5:e man han skulle ha kunnat ta medalj om han hade fått vara med. Så pass bra är ju det här laget. Ja, kanske inte bara 5:e utan även 6:e man. Det har de sin toppform just för det tillfället. Samtliga så kan det vara som du säger. Mm. Är stafettlaget ditt största bekymmer? Ja, det vet jag inte. Det är ju alltid svårt med alla uttagningar och man får ta en distans. Ja, först måste man ju se då först när man på resultat på tester och så vidare och sen så får dagsform och annat avgöra hur man sen plockar ut. Det är lika svårt att ta ut 30 km som stafett exempelvis. Anta att den här kvartetten får åka 3 milen. Mogren, Ottosson, Wassberg och Svan. Då får inte Thomas Eriksson vara med. Världsmästaren på 3 mil från 1982. Och då får inte Christer Majbäck vara med. Han som tog brons på 3 milen vid VM i Oberstdorf. Var en bruten skida från medalj även på 15 kilometer. Visst har Sverige ett fantastiskt skidlandslag.
Och visst är skillnaden mellan succé och fiasko hårfin. Men nog vore det underligt om inte någon av alla de här världsstjärnorna skulle ha en gyllene dag vid de olympiska spelen.